Och hej kapten och alla snälla barn. Och oss på er allihop. Ja, god dag på er. Hur mår ni sen när ni har vaknat då? Åh, oh, vi mår så bra. Det är bara en enda liten sak. Och det är det, om vi har vaknat för att äta frukost eller om vi har vaknat för att äta tidig middag. Ja, men tidig middag. Ni vet väl att ni har ätit frukost. Och har ni sovit emellan frukost och nu till mitt på dagen? Ja, kapten. Ja. Då kanske vi har vaknat för att sova middag. Ja, det kanske ni har. Men ni kanske vill äta middag först också. Men har ni glömt den där lilla överraskningen som jag lovade er? Vilken överraskning? Ja, överraskning. Det var någonting som ni skulle få idag. Vi skulle ju göra i ordning en sak. Vi skulle få någonting som skulle kunna glädja oss riktigt. Kapten, ja? Jag vet vad det är. Vadå? Det är förstås en jättestor prickig korv. Nej, det kan väl inte vara en riktigt något överraskande eller något märkvärdigt, va? Då vet jag, kapten. Vad är det då? Det är en ännu större stor prickkorv. Nej. Tänker ni bara... Fylld med köttbullar med vaniljsås. Med köttbullar och vaniljsås? Ja. Ja, det vore nog en överraskning, det måste jag ju säga. Nej då, det är någonting som är bättre. Kapten? Ja? Det är väl ingen sån där fruktansvärd överraskning? Nej då, jag lovar att jag ska inte ta fram något kallvatten och tvätta er inte. Det är bara någonting som är riktigt skönt och angenämt. Jaha. Kapten? Ja? Jag vet. Vad då? Det måste vara luft kapten tänker på. Kaptens luften är som luften. Ja, luft. Nej. Ja, luft är väl ingen dum överraskning, va? För tänk bara nu på våren så skön luften är, ren och frisk och luktar gott. Ja. Och tänk, luft, riktig luft, som det sjunger om.